Jag taxar mot startbanan så länge då. Yes. Jag kan i och för sig rapportera in för oss båda, så du behöver egentligen bara lyssna in på SRS. Var det du som försökte sända precis, eller hörde du sändförsöket? Du ser mig taxa längs med gula linjen här. Follow the yellow brick road. Jag var där. Jo, jag får starta upp motorerna. Hur lång tid tar det för dig att starta upp motorerna i den där saken egentligen? Inte så länge, men där kommer andra igång så mycket jag börjar. Så som sagt, vi kommer att flyga upp längs med kusten, vi kommer att avspana efter SAM sites. Och jag kommer att påbörja anfallet med Harms och sen så kommer jag bomba skiten ur dem med Rock Eyes efteråt. Jag rullar. Jag tänker inte vänta på att du cirklar runt. Jag är elak på det viset. Och bara för det så vill min nose wheel steering bråka med mig. Karma. Starta när du vill. Jag har ju begärt starttillstånd åt oss båda. Outbound for traffic, Bulldog 1-1 turning onto 10 mile final runway 31 right. Starta nu. Nu. Vi har inkommande flyg som ska landa, så du har inte så lång tid på dig att sticka iväg. Var tvungen att dyka. Vad hände? Antingen är efterbrännkammare på eller så fungerar det inte riktigt. Check. Varten faller bara. Som sagt, varm luft säger jag bara. Vänta, vad är det där? Body spike. F-18, body spike. Nej, där har vi någon på. Vi har en 29. Jag har sniff 29. Antagligen någonstans över vattnet. Jag har en massa graf. Jag har en grafisk glitch också som gör att min F-18 ser ut att hoppa fram och tillbaka. Men naja. Vi får väl säga att det är en hägring, om inte annat. No. Å andra sidan, hade jag blivit nedskjuten av en Hornet just nu så hade jag bara kallat det för karma och ingenting annat. To the wrong show, came the world war least in the end, I'm leading the beauty west. In their own track came the wolf pack, leaves led the convoy into the hornet's nest. Alltid. Jag har fortfarande sniff på 29, min klockan 11. Jajamensan. Jag är fortfarande lite för tung och matkoma, så jag lämnar dem åt dig. Så går jag på luftvärnet. 31 år, 29 år.
Åtminstone 2-ship 31-or, 2-ship 29-or. Avstånd oklart. Jag håller på och flyger över den punkt just nu i alla fall. Upplåst, okänd källa. Här håller inte. Shooter byter till luftstrid. Två okända kontakter. Min klockan 12. Shooter bekräftar hostile klockan 12. Shooter commit 29020 Fox 3. Ja, jag ska inte skjuta riktigt ännu, men han är lågt men långt borta. Jag kommer göra så här. Jag avfyrar en av mina AMRAMs. Sen så kommer jag bryta tillbaka och i full fart sticka mot Dubai. Förstår du? Och sen så när de jagar mig så plockar du resten. Är du framför mig? Nej, du är där. Jag är framför dig. Jag går defensive. Hjälper dock om man har motmedel till sitt förfogande. Nu låser de upp mig igen. Jag gör undan manöver. Inte världens bästa undan manöver, men den får funka. Jag skickade iväg min pitbull på vad som antagligen var för stort avstånd dock. Jag går in över Dubai International. Yes. Nej förlåt, det här är inte International, det är den andra flygplatsen. Bränsle ligger på 8000, vi är okej. Förutom att den där roboten, jag börjar undra vart i helsike den är någonstans med tanke på. Jag är upplåst av en 29 i alla fall, vilket inte är dåligt under omständigheterna. Men det jag ser framför mig. Jättelångt avstånd. Jag är fortfarande upplåst av en. Jag tror han också ligger lågt. Men jag ser honom inte och han kan inte ha hur bra robotar som helst. Jag kommer gå in i stadslandskapet och sen så bryter jag och går runt. Jag går iväg. Ah, det är någon precis ovanför mig, ser jag nu. En MiG 29 precis ovanför mig. Du fick honom. Jag tror det var honom du sköt på. Och du fick honom. En till! Finns det till MiG 29 i området? Hoppade iväg. Uppfattat. Han och jag är på väg att köra head to head annars. Du fick honom. Han är nedskjuten. Bra jobbat. Shuru slår över till air to ground läge igen och fortsätter med att jaga Sams.
Titta, en fallskärm. Vad trevligt. Då går vi upp och... vi har fler kontakter klockan... Okända kontakter klockan 12. Identifierar... Okänd. Vänta, IFF säger hostile. Men... Ja, detta där som jag ser. Fast... Vad är det jag har låst upp klockan 12 då? Alltså min IFF... jag släpper låsningen och kollar på mål nummer 2 istället. Jag kan inte få en låsning på 31:orna av någon konstig anledning. Vet du vad? Jag lämnar 31:orna åt er och... det förklarar varför jag inte kan låsa på ett mål. Jag var fortfarande i markstridsläge. det hjälper om man är i luftstridsläge. Men jag slår över till Harms TOO och påbörjar jakten på den försvunna diamanten. Så, diamanten är återfunnen. Men vad fan? Varför ska alla de här jävla planen skjuta på mig för? Kolla vad du har låst på. Jag hörde precis en friendly på SLS. Det ska inte vara en friendly min rad. Jag går tillbaka till luftstridsläge och... Okej, var kom bokstavligen alla fientliga kontakter ifrån? Kan vi... Altitude. Jag vet att jag ligger lågt, men... Så... Hostile! Han ligger för långt bort. Någon försökte få iväg ett skott mot mig, men det gick inte så bra. Jag dyker neråt. Alltså fortsätter det så här så kommer jag inte ha... Jag har en frogfoot precis framför mig. Fox free! Jag skjuter. Jag har hämnat Ryan Watson i alla fall. Det är bra. Vi går ner på lågan. Skakar av med låsning. Vet du vad? Jag går hem och laddar... Jag går tillbaka till Dubai International och laddar om för luftstrid. Det här går inte. Jag kan inte ta mig förbi och anfalla Sams om det är flyg överallt. Okänd hostile. Tappade låsningen. Jag har en okänd hostile 20 km framför mig. Kan du kolla om du ser vad han är för någonting?
Nej. Ingen aning. Citerar. Jag har ingenting på sniff, jag har liksom... IFF Interrogate säger att han ska vara hostile i alla fall. Men jag går in för en visuell koll. Jag tänker inte skjuta mot någonting jag inte vet vad det är för någonting. Igen. Mm-hmm. 20. Jag har i och för sig bara Sidewinders kvar, så... Alltså, det ska inte finnas någonting friendly åt det hållet. Någon annan sköt ner honom. Ser det ut som. Eller nej, eller är det där... Bingo. Jag kan inte avgöra om han blev träffad eller om det bara är ett... ett avgasspår. Det är en fencer. Han facklar. Han stiger högt. Fox 2. Shooter, Fox 2 fencer, my position. Splash. Så, då fick jag en fencer också. Men jag går tillbaka till Dubai International för att tanka och ladda om. Jag har inga jaktrobotar kvar och jag har i under bingo i bränsle. By traffic, shooter inbound, runway 30 left, bingo fuel. Kan de här sakerna vara snälla och sluta låsa upp mig? Det börjar bli störande. Jag blir galen. Vad fan då? Sluta skjut på mig! Jag är civil, på väg att landa på en civil. Där hade vi dig. Jag är civil, försöker landa på... 5x5. Jag har inga jaktrobotar kvar och jag precis tappade... Men sluta skjut på mig! Jag vill inte bli påskjuten när jag håller på och landar. Tack så mycket. Jag får cirkla runt Dubai International och hoppas på att det finns. Vi kör en airbrake.
Delta Alpha Single 810 taxi to runway 34. Oops. Dubai International, shooter inbound, low and fast. Ah, då får jag lägga till lite power också, för nu drog jag av precis all power, vilket... Men, vad fan, sluta lås på mig! Jag ska landa här, jag är inte ett hot mot er! Tack! Alltså iranier, de har inga hyfs. Det är en Big 31! Precis så framför mig! Dubai. Ja, en skjuter robotar mot den. Jag vet, vi får hoppas att den där roboten träffar rätt jäkla flyg. Ja, det gjorde den. Jag tillgodoräknar med den där 31an eftersom jag lurade den inom räckhåll. Någonting annat flärar som fan i närheten, men jag tror att det är en av våra egna Hornets. Nej, det var en F-16. Ah, ja, sak samma. Så, då reducerar vi... Reducerar vi så gott det går.